och välkommen till ett litet inlägg av Naturliv i Norr och mig Elisabeth. Just nu står jag vid min bil. Jag håller på att färdigställa vissa grejer för att kunna ha den när jag har bilkampar. Bland annat insynsskydd när man ska sova samt göra i ordning min gasolspis. Så ni får se vad jag ska göra nu. Här är en av mina campinglådor. Det är en låda som jag kommer ha alla mina grejer jag ska ha med mig ut när jag bilkampar. Eller i alla fall det som får plats. Här i har jag nu. Mina insynsskydd på bilen. Jag har bagagemagnet. Jag har en liten vedspis. Jag har yxa. Insynsskydd till sidorutorna. Och här har jag min campingspis. Så vi ska ta en titt på den. Här har vi min campingspis med gasol. Och det jag har problem med är att när den inte är i sitt fodral eller när vinden kommer från fel håll så blåser lågan ur. Så då har jag köpt skydd för det. Så jag ska montera ihop det. Får vi se hur det ser ut. Men så här ser den ut innan jag sätter skyddet. Har de satt sån skyddsplast, men de vet bort, annars är risken att det bränner fast när det blir varmt. Så där då har jag tagit bort all plast. Då ska vi bara se hur man monterar den här, för det har jag ingen aning om. Nu måste man nog till att vara smart här. Men det borde ju vara något sånt här, va? Nej, så var det inte. Nu tror jag att jag klurar ut hur man sätter ihop den här. Det är nämligen ett jack här och så kommer man ner på sidan och klämmer ner den i hållan. Om det då går. Sådär. Så gör vi samman på andra. Det blir inte riktigt rakt dock. Sådär. Den där hade jag satt fel. Jag pryter lite i metallen här. Sådär. Blir det. Och så ska man sätta den över sådär. Sådär. Nu är vindskyddet där. Så nu ska det inte kunna blåsa ut lika lätt här nere. Sen har jag även köpt en liten hållare för mindre kastruller som man lägger på den där. Ska se om den har funkat. Ett extra stöd.
Och då har vi köpt från Wish. Då ska man lägga den över de här. Sådär. Kan man använda mindre kastruller på den. Så jag ska ta bort skyddet på den här också. Sådär. Så nu har jag både vindskydd och en bricka för mindre kastruller. Och eftersom att det ligger under så är det bara att göra så här för att stänga. Så ligger allt på plats. Och så låser. Sådär, det var fint. Det var det jag tänkte visa idag. Ha en trevlig helg. Hej då.